här är delarna som ingår i materialsatsen komplement rak. Tillsammans med ditt favorittyg så blir det till en väska där avslutningen blir både praktisk och hållbar. Det är ett framstycke. Inuti väskan så är det två stycken infodringar som hjälper till att fästa in fodret enkelt. Den stängs med en magnetknapp. Och på bakstycket så är det fäst två stycken D-ringar för att enkelt kunna sätta fast ett axelband. Idén med alla kan sy läder materialsatser är utskurna delar med färdiga hål för söm. De färdiga hålen gör det mycket enkelt att sy och du får jämna och raka stygnrader. Här är bakstycket och det ska sys ihop med en infodring som hjälper till att fästa in fodret. Framstycket har också en infodring. Och här ser vi också de färdiga hålen för att fästa magnetknappens båda delar. Knappdelen med magnet kan man om man vill lägga under infodringen. Det gör att magneten inte blir lika stark och det blir lättare att öppna väskan. Jag börjar med att sy fast knappdelen utan magnet. Jag gör en trippelknut på tråden genom att ta snöret här in flera gånger så att jag får en stor knut som inte går igenom. Jag sticker upp nålen och får knuten på baksidan och sen fäster jag fast knappen i de runda hålen som finns här på infodringen. Jag syr ungefär 4 stygn i varje så att knappen sitter ordentligt. Nu har jag sytt fast på de här fästpunkterna. Och ett tips är att avsluta i det fästet som är längst upp mot överkanten som är lite böjd. För då kan man fortsätta med samma tråd när vi ska sy den här sömmen här uppe. Då lägger jag infodringen här på framstycket och de ligger aviga mot aviga. Sen tittar jag så att de ligger jäms med varandra. Och där ska infodringen vara, syns kanske bättre här, lite kortare än framkanten. Och det är bara för att man inte ska behöva sy 4 gånger lädret här. Här kommer jag nu med min nål som jag har sytt fast knappen med och så går jag ut på framsidan, tittar att lädret ligger centrerat och sen syr jag fast de här två delarna i överkanten. Och då syr jag ner i ett hål och sen så syr jag upp i nästa. Ner i ett hål, upp i nästa, hela vägen ut till kanten, där vänder jag och går tillbaka. Och hela vägen ut till andra kanten och sen tillbaka igen. Nu har jag sytt både fram och tillbaka på båda sidor och det är dags att fästa tråden. Jag har gått ut här mitt emellan lädrena och så sticker jag in en liten bit fram, drar åt, sticker ut ytterligare en liten bit fram och drar åt. Så gör jag några gånger för att fästa den här svansen och sen avslutar jag med att gå in på insidan och klippa av tråden. Då är det dags att göra samma sak på infodringen till väskans baksida. Och här kan du då välja om du sätter magnetdelen ovanpå lädret, då får du ett lite starkare lås. Eller om du sätter den under lädret, då kommer lädret att isolera lite och låset blir svagare. Du syr på samma sätt, först i de runda ringarna och fäster magneten. Och sen syr du fast i bakstycket och tänker på att centrera en liten bit innanför kommer den att gå. Nu när infodringen är på plats så är det dags att börja fundera på tyget. Yttertyget ska fästas i framstyckets nederdel och så mäter du själv ut hur djup väska du vill ha och om den ska vara fyrkantig eller rund. Vill du ha ett foder i väskan så ska fodret gå upp till den här kanten. Gör du en väska utan foder så går yttertyget ända hit upp. Det syns kanske bättre här. Här har jag ett foder som går upp under infodringen. Och sen har jag mitt yttertyg som är fäst i underkanten. Du kan välja om du vill sy fast en flärp eller inte. Flärpen är till för att lättare kunna öppna väskan. Om du inte vill ha någon flärp så syr du bara runt här i de här stygnen. Om du vill ha den här flärpen eller kanske göra en egen i tyg så lägger du den på och så syr du fast på samma sätt. Upp i ett stygn, ner i nästa och så två varv runt så blir det en heldragen söm. Lycka till med ditt projekt! Tagga gärna din färdiga väska med alla kan sy i läder!